Jag Felix. Hey bitch. Clear alley. Tjena. Nej. Oh my god. Ja, nej. Vi kickar igen bara. Felix. Felix. Vad fan? Du så bara, får jag bara vara med? Du bara, ja! Ja men vafan. Nej! Jag har bättre än en ryss. Nej, på Gottsunda. Alltså nej, det är bättre med en ryss, vafan, än den här hundstorungen. Tjena! Tjena grabbar! Fan vad roligt det